Hej! Idag ett flyttbart sovbord. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Nu börjar ju såsäsongen på allvar. Och då börjar man ju först med att så inomhus. Sen så man kanske i garaget, sen kanske i växthuset, sen utomhus. Då måste man flytta alla sina sågar hela tiden. Eller så gör man ett flyttbart såbord. Då har jag tagit ett vanligt sånt här trådbackställ. Och längst ner på det så har jag satt gamla stödhjul. Så att jag kan rulla det så här. Jag vill flytta på det. Och sen kan man ju ha saker i den. Längst ner kanske frö. På andra våningen har man kanske handskar och verktyg och sånt. På tredje våningen kan man ju ha krukor och såfat och annat. Och överst vill man ju ha jord. Så den biter vi ut mot den här trälådan som min dotter har målat. Det bästa med de här är att det är någon form av standardmått. Så man kan bara passa in en sån här låda. Så passar den i trådbacken perfekt. Så har man sin jord där. Men det är ju inget bord utan en skiva på. Så det har vi här. Här har jag bara kapat upp lagom bredd tycker jag. Och sen har jag satt ut mått så att den ska passa ovanpå här. Och inte åka omkring en massa. Ligger den där stabilt. Så där har vi den plattan. Jag har gjort tre hål här uppe också. Så när man planterar om så kan man bara skjutsa ner jorden där. Så kan man ha två fack. Ny jord, gammal jord. Lycka till. Tack för att ni tittade. Glöm inte följa oss och prenumerera.